Tjenare, idag tänkte jag göra en till video där jag ska se hur många steg jag kan gå på en timme. För jag gjorde en sån video för ungefär 4 månader ish, tror jag. Ja, jag kan lägga den videon i beskrivningen. Om ni vill gå in och kolla på den sen. Men det var faktiskt rätt roligt att göra det. Så jag kände att nu var det dags för en del 2 då blir det ju. Så just nu är klockan 11.07. Och när klockan har blivit 12.07 då, då har det gått en timme. Så då kommer jag se hur många steg det har blivit. Vi får se om det har blivit bättre den här gången än sist. Men det får vi se helt enkelt. Men det är väl bara att ta på sig ytterkläderna och gå ut. För det är till och med snö ute nu. Ja, ni kommer ju se det nu när jag är ute. Men ja, vi drar ut. Okej, en liten uppdatering. Det har nu gått 10 minuter utav tiden. Så jag vet att vi kunde kolla antalet steg just nu då. Just nu har jag gått 1063 steg. Så det är en bra början. Och jag tänkte att jag skulle gå bort till Billas park som jag brukar vara. För där är så det tar lite längre tid att gå dit. Kanske typ 10 minuter just nu härifrån. Så dit tänkte jag att jag skulle dra nu då. Det har ju varit vissa YouTubers också som har försökt att gå 100 000 steg på 24 timmar. Men jag tror för mig hade det nog blivit ganska svårt att göra det. I och med att området här är ju inte så där jättestort. Och hade det varit så att jag hade lyckats att gå 100 000 steg på 24 timmar, alltså ett helt dygn. Då hade jag nog varit ganska trött i fötterna sen efteråt. Så jag hade kanske inte kunnat gå på en vecka sen då. Då har jag kommit fram till parken då och det har gått en halvtimme utav tiden nu då. Så jag tänkte att vi kollar resultatet i antalet steg. Och antalet steg på den timmen då blev 2278 steg då. Och det tycker jag är väldigt bra på en halvtimme. Men det är som sagt en halvtimme kvar utav tiden. Så det är väl bara att gå runt här, ja. Och så ska man ju se hur många steg det kan bli då. Så önskar mig lycka till. Sen kan man ju hoppas att den här snön kanske kan vara här nu i åtminstone en vecka. Men vi får ju se hur det blir med det. Men jag tycker det är fint i alla fall att snön är så här. Att det inte är så där slaskigt bara. För då är det ju lite ljusare på kvällen. Alltså till och med vid 5-tiden. För det brukar ju vara vid 5 som det mörknar nu ungefär i februari. Men det hade varit roligt om det var sån här snö på julen. Men det har vi inte haft på typ... Jag tror senast vi hade snö på julen, alltså sån här riktig vit snö. Jag tror det var typ 2012 eller 13. Så det var ju ett bra tag sen. Annars nu har det ju varit bara typ regn och det bara. Och kanske minusgrader. Okej, klockan är nu 11:45. Så det har väl gått ungefär 30. Det är snart 40 minuter utav tiden. Så vi kollar. Och det har blivit 2662 steg då. Och det är ju 20 minuter kvar. Och jag ska ju försöka göra det lite bättre än vad jag gjorde sist. Jag tror sist, alltså det var inte dåligt det som jag gjorde sist. Jag vill bara försöka göra det bättre. För då kommer jag upp till kanske typ 3500 steg ungefär.
Ja, ni får kolla videon. Jag är inte 100% säker. Men jag ville försöka göra det bättre än sist då. Men vi kommer att göra ett försök. Den här hängmattan som finns här i parken tycker jag är väldigt skön att sitta i. Och anledningen varför jag sitter i den, att jag inte ligger i den, är för att då kanske jag somnar. För det var jag på väg att göra en annan gång i somras när jag låg i den. Så det var nära att jag gjorde det då. Så därför sitter jag i den istället. Men det är också bekvämt att göra det. Den är väldigt bekväm, även fast den bara är gjord av, ja, jag vet inte vad det är, men det är inget tyg i alla fall som det är på vanliga hängmattor som man har, vet du, det runt två träd. Utan där vet jag inte vad det är för något. Jag kan visa det. Just det här, vad det här är gjort av, har jag ingen aning om. Jaja. Ibland kan man inte veta allt vad allt är gjort av. Okej, en liten uppdatering. Klockan är nu 12.07, vilket innebär att jag har gått en timme ut av tiden. Och jag tycker faktiskt att den här timmen gick väldigt snabbt. Det känns att den gick fortare än vad den gjorde sist. Men jag kommer göra så här att jag kommer avsluta videon hemma och se resultatet. Så det jag kommer göra nu, det är att jag kommer stänga av telefonen, alltså helt och hållet. För då tror jag inte att den kommer räkna av stegen när telefonen är av. Så det tänkte jag göra nu då. Så det är bara att dra hem. Så där då har jag kommit hem igen då efter en timmes promenad. Och det var rätt trevligt att ta en promenadrunda. Även fast det var snö ute. Så nu så är det dags att kolla resultatet då, hur många steg det har blivit. Så jag tänkte att jag skulle sätta mig i min stol då, så jag brukar sitta och spela i. Så det är väl bara att spela in mobilskärmen nu då, så kollar vi resultatet. Och antalet steg på den här timmen då blev 4380 steg då. Vilket betyder att jag har gjort det bättre än sist. För jag kom inte ens upp i 4000 steg när jag gjorde en sån här video höstas. Utan 4380 steg är jag faktiskt väldigt nöjd med på en timme. Tänk om jag hade gjort här på två timmar. Då hade jag kanske nästan kommit upp i 10 000. Vem vet? Ni kan ju skriva i kommentarerna hur många steg ni har gått som mest. Ungefär på en timme. Eller på en timme. Eller kanske under en hel dag. För mig så har det varit ungefär 20 000 steg under en hel dag. Men då var jag inte hemma i Sverige ens. Utan då var det väl i Grekland, Spanien eller ja, något land i Europa. Kommer inte ihåg exakt vilket det var. Men jag tror inte jag har gått så långt i Sverige. Alltså så många steg. Utan i Sverige så har jag väl gått max 15 000 ungefär under en hel dag. Men det var under en sommardag då. När jag var ute och spelade Pokémon och det. För det var då var det faktiskt väldigt varmt ute den dagen jag gick så långt. Utan det kanske var typ 25-30 grader då. Men ja, men det var roligt att göra en sån här video igen i alla fall. Så det var faktiskt allt för den här videon. Så ni får ha det så bra, så ses vi en annan dag. Hej då så länge!